Martin, jag kommer! Martin, jag kommer! Kom inte! Åh, överallt! Martin! Nej! FM är en riktig bilfirma. Fuck. Det du kör. Hejdå. Come here, bitch. Fuck was that? Det är en som är rätt, Martin. Nej, du rippade lite. Ta inga där. Nej! I'm so happy, lucky. Vad är det för killer? Det är Trapper. Okej, bra. Martin, jag var här. Kom ut. Var? Gå ut från huset där du gick in. Hej. Men efter det. Oh shit! Oh shit! Det var inte meningen dock. Okej. Okay. Det är bra, poppa Jens. Poppa Riggin Jens. Nej! Martin! Repair snabbt, skit till totem. Tre hon är samlade, let's do this! I can smell you. Go. Давай. Nej, Давай. Давай. Åh, han kommer mot dig. Kom here, bitch. Nej. Oh, fuck. Där är han. Han kommer till mig nu. Han har sett dig. Nej, jag måste han har inte sett dig. Nu har han sett dig. Men det är för mig, Martin!